Hey. Tack Gud för välfärdsstaten, tian och lysluggen frälsar gaten. Jämme i Norge har vi det göj, i utlandet har du to plagg, arbetstöj och sängetöj. Och i fängsel blir du kvinne till du dör, pulte hullet kollapsar, du försvinner i dig själv. Så är prisar med lyckelig, vinflaskan går på to hjul som en cykeltid. Bergens folkets man, Bergens stolthet bland. Det är flammar i mickbossen och äger gutten i röken på mitten av scenen. Hatar lite grann men får fram det han menar. Och folk vill värre Tony Montana, men lignar mycket mer på George Costanza. Vårt spor och vår väg är vart 2005, Che Guevara tog heja dag. Kom on. Och visst du följer det här så ta henne upp. Vi driter i vad som sker. Man får dem upp, hey. Lukten inseg nästan rör smälla. Och visst du följer det här så ta henne upp. Vi driter i vad som sker. Man får dem upp, ey, får dem upp. Lukten inseg nästan rör smälla. Det är tian 2005. Jag tar flus och spänn från både hus och hjem. Det är inte snack om möjlighet att snu på det. Här kanske du som den. Fuck, du har inte räckvidd. Nej, vi är där ute, du kan bara peka fingern. Rollefördelningen baseras på deras förmening. Om alla andra, många klandre, genre, valget, men det är samma gamle. Please, det är en uppstannelse. Ser du tiden, vär slag på skarpen är som renner sekundvisar. Och vär vers är ett år av ditt liv. Och i vär chans och samlar vi dig. Hey, kom igen! I see my sista gång du såg en som var likadanhet. Men bara gör dig klar för strypa sannhet. Yeah, yeah, du menar du ser det så jag fortäller det för jag lever det mer än dig. Och visst du följer det här så ta henne upp. Vi driter i vad som sker. Man får dem upp, ey, I får dem upp, ey. Luftknunden seg nästan rör smälla. Och visst du följer det här så ta henne upp. Vi driter i vad som sker. Man får dem upp, ey, I får dem upp, ey. Luftknunden seg nästan rör smälla.